Men hoppas att det är bra i båda. Thank you.
I kicked 5 people in the face.
Thank you.
när vi gick på den här. Och så var det jättemycket som stod och satte. Och då var det någon tjej, han gick verkligen, han hade tagit på rätt på. Fast det luktade inte så bra, de luktade ner här. Och de var knäckligt.